Hej, jag heter Johan Falk. Det här är andra videon som handlar om G-Class Folders och Doctopus som man kan använda för att kopiera upp och dela mappar och filer med sina elever så man slipper göra allt det jobbet för hand, för det är ganska tråkigt. I den här videon ska vi kolla på Doctopus som man kan ha för att kopiera upp filer. I förra videon kollade vi på G-Class Folders som tyvärr krånglade igen. Det är lite synd får jag säga. Doctopus brukar funka bättre, så att jag hoppas att det går bättre den här gången. Precis som med G-Class Folder så behöver vi ett kalkylblad för att hantera Doctopus. Så vi skapar alltså ett kalkylblad. Och vill man kan man faktiskt ta ett kalkylblad man redan använder för G-Class Folders. Faktiskt tror jag att jag ska ta och göra det. Jag gör det här. Och sen så ska vi installera ett nytt skript precis som med G-Class Folder. Så vi går till Infoga Skript. Det här fungerar precis på samma sätt om du har gjort ett nytt kalkylblad. Här tar vi och söker efter Doctopus. Så stavas det. Det är alltså dokument-bläckfisk som hjälper den att hålla händerna på många dokument samtidigt. Doctopus, det finns en Nordkorea-variant, fråga mig inte varför. Och så finns det en variant som jag litar lite mer på som jag vill installera. Och precis som med G-Class Folder så får vi upp en fråga och säger du måste godkänna lite behörigheter här. Kör vi det. Om det inte syns rätt grejer här så kan det hända att du får börja om. Det vet jag inte riktigt. Godkänn. Jag kände mig mer säker på det innan jag spelade in förra videon kan jag säga. Men. Så, då är den installerad och vi kan stänga det här. Då har vi fått en ny grej här uppe som heter Doctopus. Här kan vi säga launch installation. Vi kan också kolla på how does Doctopus work. Det är det du gör just nu kan vi säga. För du kollar på en video som förklarar det här. Launch installation. Förmodligen vill du faktiskt ha ett kalkylblad för varje inlämningsuppgift du gör. Varje liksom, batch med filer som du delar till elever. Så vill du ha det så. Yes. Doctopus kan användas för ett antal olika grejer. Jag tänker visa hur man använder den för att kopiera upp dokument och filer till elever och dela med dem så att de kan redigera och sen avsluta redigeringen så att de inte kan redigera längre. När en inlämningsuppgift är över eller sådär. Först så ska man här då i steg ett, bestämma vilken typ av delning man vill ha. Jag kommer ta den som heter individual all the same. Alla elever ska få samma uppsättning av filer. Så, då får vi upp lite nya grejer här. Hur ska hela klassen få åtkomst till de filer som kopieras upp? Ingen access, för jag vill att varje elev ska få liksom sin egen grej som de andra inte kan se. Och eleverna ska få redigera sin egen grej. Det här comment only kräver att man installerar några extra saker som jag inte riktigt lyckas med. Så att jag rekommenderar att du inte försöker med det. Kan lägga till e-postadresser för lärare. Om du har fler lärare som ska kunna se och redigera eller kommentera så kan du lägga till deras e-postadresser om du vill. Då ska vi se. Sheet that contains your roster. Roster kanske vi ändå var det. Hur uttalas. Vi kan ju faktiskt återanvända här. Vi tar bladet. Det här blir jättebra. Så. Om du vill att filerna ska kopieras in i elevernas mappar så kan du kryssa för den här. Så ska jag visa lite grann hur det funkar. Och sen kör vi. Får upp en bläckfisk. Så säger den så här. Vi har lagt till en kolumn som heter Student Folder Key. Där kan du kopiera in ID:n för de mappar som eleverna har. Ska vi se. Klickar OK på det. I blad 1 nu, den som jag angav att vi skulle använda. Oj, nu kommer steg 2 här. Den stänger så länge. Så har det dykt upp elevnamn, e-postadress, flagga, den kommer vi inte använda. Student folder key. Om saker hade fungerat som skulle i G-Class folder så hade vi fått root, nu ska vi se, student folder ID. Här har vi. Där hade det stått ID:n. För elevernas mappar. De hade vi kunnat kopiera och klistra in här. Så kommer filerna kopieras in i de mapparna. De kommer faktiskt synas på två ställen. Dels i någon rotkatalog eller en katalog som ligger i roten, dokumentroten.
Och dels i elevernas delade mappar. Det kommer synas på två ställen och det är samma fil som syns på båda ställen. Lite lurigt, men så kan det vara. Nu ska vi se. Sen vill jag ha elevernas namn och e-postadress. Vi tar de här e-postadresserna, kopierar med kringla C. Ta bort de här, delete. E-postadress och det här får vara Mårten Berglund. Där är Lars Glimbert. Så, nu har jag gjort hela min klasslista här. Du har förmodligen fler elever som du vill kopiera med. Gå in på Doctopus och kör steg 2. Välja vilka filer som ska kopieras upp. Det man gör här är att man väljer först en mapp som innehåller de sakerna man vill kopiera upp. Och här finns det jättemycket. Jag tar den som heter fritt delat. Jättebra. Och sen så ska man välja vilken fil här inne som man ska kopiera. Och då kan du välja en hel mapp. Då kommer den mappen med innehåll kopieras över. Inte under mappar, men allt innehåll, alla filer igen kommer kopieras upp. Det är ganska fiffigt om du har gjort i ordning mycket grejer. Eller så väljer vi en ensam fil. Vi tar den här Noisy Table and Spreadsheet. Låter jättebra. Så. Spara. Det här betyder alltså att jag vill kopiera upp filen Noisy Table till alla mina elever i klassen. Det förmodligen har du någonting istället som heter så här feedback på senaste provet. Eller du har inlämningsuppgift, franska revolutionen eller vad det nu kan vara. Sen får vi välja en mapp som alla de här filerna ska in i. För du vill förmodligen ha de här inlämningsuppgifterna samlade i en och samma mapp så att du lätt kan se vad som händer med dem. Antingen väljer du en befintlig mapp, shit vad många jag har. Eller så skapar en ny som heter Doctopus Assignment Datum. Eller så sätter ett nytt namn här. Det gör jag. Create Folder. Och sen så kan vi avgöra hur ska filerna få heta. När de kopieras upp. Den här får heta Noisy Table. Så äter den från innan. Delad med. Sen kan vi använda sånt här. Student Name. Delad med. Så har vi elevnamnet här. Ganska fiffigt så byts det ut för varje gång filen kopieras upp. Och sen så gör jag dessutom så här delete inom parentes. Så att jag kommer ihåg att jag kan radera den här säkert. Så, sen sparar jag. Då får vi en sammanställning. Det här är det du vill göra. Låter jättebra. Då kopierar vi och delar ut de här till eleverna. Klicket i klick. Då händer det saker här i bakgrunden. Kan man nästan se. Här kan vi inte flytta den. Då hinner man dricka te, det är bra. Trodde jag, okej. Okay. Då blev allt är kopierat och klart. Trevligt, tack. Om vi nu går till Google Drive så har det dykt upp en ny mapp här som heter Doctopus Assignment for bla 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 bla. Klicka på den så har vi de här filerna uppkopierade. Om vi kollar på delning på den här filen så ser jag att den är delad med Mårten Bergström. Så har jag Berglund igen. Det gjorde jag. Oops. Det är Anders Bergström. Det är Mårten. Så. Och Mårten kan nu redigera den här och fixa domen. Det är jättetrevligt. Den dag som jag känner att nu är inlämningsuppgiften över. Nu har det varit torsdag klockan 8. Deadline är förbi. Då kan jag göra så här om jag vill. Det är inte säkert man jobbar på det viset. Här, embargo for grading, set editors to view only. Det betyder alltså, nu får eleverna inte redigera längre. Så kör igenom och så får man upp en ruta som man inte orkar läsa vad det står. Så trycker man okej. Där. Får man upp en ny ruta där man inte orkar läsa vad det står. Nu kan inte Mårten redigera här längre. Men kolla delningsinställningarna. Så kan han se men inte röra. Så kan jag sitta och skriva betyg eller vad jag nu har för någonting på det här. Så jobbar de tydligen i USA. Om jag av någon anledning sen när jag skrivit feedback till eleverna eller någonting. Säger att nu ska ni jobba vidare med den här inlämningsuppgiften. Jobba med de kommentarerna jag skrivit till er. Då kan man ta unembargo for revision. Restore student editing privileges. Så kör ni igenom. Och se till att eleverna får redigera igen. Så. Trevligt.
Det finns någonting mer man kan göra här. Jo, man kan se när filerna redigerades senast. Vad heter det? Redigerades senast. Det är inte så dumt. Så kan man se när eleverna faktiskt har varit inne och jobbat. Och det kan hända att man behöver köra den här refresh time of last edit. För det. Hade jag kopierat in idén för mappar så hade de här filerna dessutom synts i de mappar som jag delar här med klass 1A och grejer. Det är väl det ungefär för Doctopus. I nästa video så ska vi se hur man kan skicka ut mail till elever genom Doctopus och ha anpassade mail. Det är inte så dumt alls. Vi ser där. Ses där. Hej då. Oj shit vad jag är trött i huvudet alltså. Jag får be om ursäkt. Hoppas du överlever i alla fall. Ses en annan gång. Hej då.